Allan Karlström mördade 25-åriga Liselott. Nu döms han till livstidsfängelse för mordet. Enligt domen ska han ha misshandlat och dränkt Liselott och därefter dumpat hennes kropp ut för ett stup. 25-åriga Liselott försvann i oktober förra året. Först efter 10 dagar hittades hennes kropp i ett skogsområde utanför Kramfors. Allan Karlström arbetade på samma plats som Liselott. Hon hade en funktionsnedsättning och hade sitt arbete på en daglig verksamhet. Hon beskrivs som en godtrogen och vänlig person. Allan Karlström döms även för grovt gravfridsbrott.